Då har vi de 15 ekipagen på väg att samlas bakom startbilen. Vi har cirka 100 meter till start. Där släpper startbilen i kvällens nionde och sista lopp. Snabb ut nummer 6 Loppan. Långt ut också nummer 8 Killer Queen Melon. Det är nummer 8 Killer Queen Melon, Peter Yngves, som tar hand om ledningen. I sin rygg då nummer 6 Loppan. Tredje häst på innerspår har vi nummer 2 Beauty Pace. Vändigt om denna nummer 7 Vita Di Quattro. Det är nummer 6 Loppan som är framöver tar ledningen samtidigt som vi når 500 meter på en 11,2. Byggledaren då nummer 8 Killer Queen Melon. Första häst i andra spår nummer 7 Vita Di Quattro. Tredje invändigt finner vi nummer 2 Beauty Pace. Fjärde häst på innerspår har vi nummer 1 Amy Glide. Utvändigt från nummer 9 Nelly 18 May. I dennes rygg också 10 Otala. Det är nummer 6 Loppan som kom upp till 1000 meter på en 15,0. Favoriten hittar vi som fjärde häst utvändigt då nummer 13 Just Happy. Dennes rygg nummer 14 Budets Ragnhild. Där bak också nummer 12 Västerbo kör. Men det är Micke Lönnborg som leder med nummer 6 Loppan. Jag ser ut på sista bortre långsidan. Angrepp i spåren från nummer 9 Nelly 18 May. Allt jämt i ryggledaren nummer 8 Killer Queen Melon. 1500 meter en 15,6. Ut i spåren också nummer 10 Ottala. I den är ryggfavoriten nummer 13 Just Happy. Det är 6 Loppan och utvändigt nummer 8 Killer Queen Melon. Som tredje nummer 2 Beauty Pace. I mitten av sista sväng allt jämt nummer 6 Loppan, utvändigt nummer 8 Killer Queen Melon. Ut där bakom också nu nummer 2 Beauty Pace. Vi svänger in fotlopp nummer 6 Loppan, utvändigt nummer 8 Killer Queen Melon. Det är dessa två som står och strider emellan nu. Vi har 100 meter hem till mål, litet övertag för utvändning nummer 8, Killer Queen Melon. Då kommer nummer 13 favoriten, Just Happy. Det är tre gästar på linje mellan längst ut nummer 13, Just Happy. Peter Unterstein där han sällar sig till kvällens dubbelsegrare. Nu är det Just Happy som är segervapnet. Grattis. Tackar. Nu hann du fram. Ja, det var på håret, men det brukar jämna ut sig det där. Det är ju så. Förra loppet med Boys Going. Det fattades några centimeter eller decimeter. Mm, nu har du dem till godo. Vad säger de Just Happy som börjar att jobba ihop en rätt imponerande segerprocent? Ja, hon har verkligen staplat segarna här och gör det bra varje gång. Det var väldigt långt fram idag, men hon bet i bra och kämpade ända in på linjen. Mm, du fick lite draghjälp. Det var liksom inte läge att avancera tidigare ändå, eller hur? Nej, det var hästar i vägen och så vi fick vänta till full attack in på upploppet. Vad säger de Boys Going In förresten? Jo, det var väl ett steg framåt i varje fall, för han har ju galopperat 5 gånger på raken. Och han avslutar bra, men det blev för långt fram. Grattis till en dubbelseger ikväll. Tackar. Peter Untersteiner alltså, och kan ta sin andra seger med Just Happy som avslutar denna sköna tisdagkväll på Jägersro.